Varmt välkommen till Riket samhalls på YouTube som handlar om allt som är roligt med privatekonomi. Vårt mål är att du varje vecka ska få konkreta tips, råd och inspiration för att ta din privatekonomi, ditt barn till nästa nivå på ett enkelt och på ett roligt sätt. Jag heter Jan Bollmesson och idag har jag med mig Caspian Almerud, kollega och vän till oss som initiativtagare till de här två avsnitten om, som handlar om hur man kan tjäna mer pengar och naturligtvis min älskade fru Caroline. Hej. Välkommen tänkte jag säga, <laughs> men det lät jättebra. Men tanken är väl egentligen här att vi i, idag ska fortsätta på det där avsnittet som vi gjorde förra veckan, mm. eh, där vi pratade om hur man kunde tjäna mer pengar. Och nu spelar vi in det direkt efter, så att jag hade gärna velat ha lite så här feedback från läsarna eller nåt sånt här. Men vi tar det efteråt. Vi ja. får ta det efteråt som ett extra bonusavsnitt. Yes. Eller vi kan. Mm. Ja, men är det möjligt att vi kommer få fler case, tänker jag? Ja, eller jag precis. Faktiskt blir fler. ja precis Caspian, det kommer nog fler case och fler ja. invändningar mm. ja. som vi bara kan massakrera. Jag menar du. <laughs> eller så blir det så här, detta är tondövt och detta kommer aldrig publiceras. Ja, det värsta liksom. ja, det är det är det det scenariot eller. är att vi inte har förstått ja. vad problemen är. Men var, var, var slutade vi sist? Då slutade vi hur man tar betalt och då sa vi så här att liksom, du ligger rätt i pris när du 20% av dina försäljningar inte går igenom för att du är för, dyr. för Men vänta lite, vi hade tagit upp två case, vi kanske ska säga det. Just det Om det är, är här är man, att man börjar liksom och ja, ja, bra så tog vi upp eh, en 9-5-arbetare som mm. inte har någon speciell hobby, men som ändå vill tjäna pengar vid sidan om sitt jobb. Mm. Mm. Och så tog vi väl upp en student också, precis, ja. som, som äh, stickar eller mm. gör något handarbete och som också undrar så, hur kan jag tjäna pengar på ja. det här vid sidan av? Behöver man lyssna på studion? det förra avsnittet innan man lyssnar på det här? Jag tror att det kan vara bra. Jag tror att det är jättebra. Ja. Jag tror att det är bra, ja. Det är ja. nog bra, ja. Okej. Okay. Eh, mm. Då kan man lyssna på det sen kan man komma tillbaka. Jag kom på en grej till här kring försäljning. Mm. Alltså, jag, jag, har ju, jag har ju mycket tankar kring det här med försäljning. Eh, en en så här när det gäller prissättning, för det är så här, vad ska man ta betalt? Eh, och jag, jag har nu inte tänkt på detta om detta funkar kring lön, men eh, det funkar i alla fall när man säljer någonting. Och då kan, Det finns bara tre lägen. Man kan vara i pris, du kan antingen vara billigare än alla andra, du kan vara där alla andra tar betalt eller så kan du vara dyrare än alla andra. Problemet med att vara billigare än alla andra det är att det alltid kommer någon jävel som gör det billigare eller kör någon kampanj eller ger bort det eller kommer liksom någonstans utomlands ifrån. Så att, att driva en affär på att vara billigast upplever jag väldigt, väldigt svårt. Mm. Liksom. För, för någon kan alltid i en period göra det billigare. Mm. Mm. Eh, då kan man ligga där alla andra ligger i pris eller har lön som alla andra, men då är det ju ingen skillnad mm. på dig och alla andra. Varför ska man välja dig? Liksom. Ja, man måste ha något annat som särskiljer den ja. så att andra väljer det ens med sig. eller vad det nu är man vill sälja. Liksom. Ja. Ja. Eller, alltså jag, jag börjar med om jag att fundera, det funkar nog i lön också. Eller så är man dyrast. Och jag, gillar, jag brukar försöka placera liksom, saker i dyrast. För att är det dyrast, så först så får du hjälp av den här intuitiva grejen, att ju dyrare det är, desto bättre är det. Ja, det är det vi men, tror. Jag. Det, Och det stämmer ibland. I många fall. Det stämmer ja. väl ändå i majoriteten av fallen, förutom i finansbranschen där det är tvärtom. Men, men det, det har vi pratat om i andra avsnitt. För att du får dessutom fördelen, så här, att om du tar mer betalt än andra så kan du ofta levereras en högre servicegrad, du kan ha bättre förpackning, du kan skicka det snabbare, du kan ha bättre kundsupport eller whatever. Liksom. Mm. Så att på många sätt så är det också så att när vi människor köper någonting så tror vi ofta, när vi är på säljsidan, att människor värderar ett billigt pris överst. Men när man gör alla sådana här undersökningar, vad värderar människor, liksom, så vilka kvalitetsfaktorer, så kommer pris ofta först på femte eller sjätte plats. Mm. Först kommer så att jag får den varan jag har beställt. Jag vill få den varan när jag fått det. Om den inte funkar så vill jag ha hjälp. Mm. Jag vill att den ska hålla, att det ska vara bra kvalitet. Jag vill att den ska vara hållbar, inte ha förstört världen. Och sen kommer pris. Mm. Nu behöver det inte vara de här grejerna i den ordningen jag sa. Ja, jag, jag, bara, tänkte... jag bara pekar på att där finns andra faktorer än pris som vi egentligen värderar. Hög. Ja, det är bra att hålla i åtanke. Vi måste komma, hålla i åtanke också att det handlar kanske om en student nu som vill sälja sina stickade alster. Liksom. Ja, fast vet du vad? Jag blev nyfiken. Nu har jag inte testat detta, Nej. men det hade ju varit ganska spännande sä säg en, en tjänsteman eller en programmerare mm. som är så här, vet, man söker och så är det så här, ja men alla vill ha 35 000 och så kommer den här, ja men jag vill ha 47 000. Alltså det hade ju varit åtminstone, jag hade ju som på andra sidan blivit så här intressant. Eller, varför vill, så här, vill eller varför vill den ha 40-45 000? Mm. Och, och, och nu kan jag hamna på ett annat sidospår. Eh, om det är okej. Okay. Nu blir detta liksom Jag, så här, jag känner att det blir, ja, jag vet inte vad som händer här nu. Ja, jag, jag vill bara avsnittet. att vi skulle hålla det liksom så att, precis som du säger, så att det inte blir tondövt. Ja. Eh, och att du pratar som företagare och, och att man ska sätta igång en hel apparat liksom, där man har kundtjänst och sånt. Nej. Vi pratar om en student liksom som gör handarbete, som ska få sälja det, som behöver liksom få svar på vissa frågor. Hur tar jag betalt? Okay. Eh, <coughs> vad var det mer, Caspian? Ja, men hur tar jag betalt och, och hur höjer jag priset ifall, ifall, det, ska ja. Vara, ja, ifall, liksom, ifall det är mm, aktuellt? Ja. Mm. Jag, jag tänker att det, det är två separata... Jag, jag upplever att det du drog iväg på nu, Jan, har ju mer att göra med 9 till ja. än, mm. än studenten. Jag tror där skulle man kunna... Vi får, göra vi får bara så, så, ja, särskilja när det, är det är handlar det, om 9-5-aren som vill förhandla är... sin lön och ja. när det handlar om studenten. Ja, ja, för mig är det same same. Ja, men jo, vi för... måste, mm. det är inte så för alla som lyssnar. Nej, okay. Nej men nu, det handlar också om en marknadsföringsfråga. Det, det är det det handlar om i grunden. Hur marknadsför du dig själv och dina tjänster? Det är därför jag applicerar på båda. Okay. Du kan lägga dig högt i pris. Då, då på lön? Eller ja, lägga mig högt i, i... pris på att detta är superexklusiva Kashmir eh, Alltså, yeah. ja, eller, eller som vi pratar om, så här champagne. Alltså det mm. finns ju champagne som kostar 25 000 kronor flaskan. Mm. Vad är det de, vad är det en, liksom en, en champagne som kan ta 25 000 kronor per flaska gör som en champagne som kostar 250 kronor per flaska inte gör? Mm. Eller vice versa. Ja, jag tycker ju det är superspännande. Vad är det någon som tjänar 100 000 i månaden gör mm. som är jag som kanske, kanske bara tjänar 25 000 i månaden gör? Mm. Mm. Det är väl superspännande? För, ja, det är jättespännande. Och tar vi ner det på en ännu lägre nivå så kan det handla om sälja en mössa för 100 spänn eller 300 spänn. Eller 799. Ja, men precis. Om vi tar ner det på en basic nivå, för, för, för den här studenten så kanske det är svårt att ens ta 100 spänn. Ja, ja, ja. Och, och då emotionella resan är upp till 750 spänn mm. är jättemycket längre än till 300 spänn. Är det det? Nej, jag tror inte det heller. När man väl har börjat resan, då är det enkelt. Jag kanske bara pratar utifrån mig själv, men mm. när jag började ta betalt ordentligt, mm. när jag höll föreläsningar och så, då kände jag så att men det, är, jag kan ju, det är precis så att jag, jag bara kör på och ser vad de, om, de, om de är okej okay med 28 000. Liksom. Mm. Och så var de det. Och så bara blev man så, okej, okay, då är det inte tillräckligt dyrt. Alltså, att man kan, man måste testa lite. I olika nivåer kanske? Alltså, med, Innan man märker att nu har vi nått den. Alltså med lön och med mössan eller någonting annat, handlar vi pratat om att tjäna mer pengar. Alltså det behöver... Alltså, såhär, vad som hjälpte mig, det var jag och mina kompisar började tävla i hur mycket kan man ta betalt? Mm. Och, och sen hade vi en tävling, eh, liksom, så men nu tror jag så du vet 40 000 för en mm. föreläsning. Eller nu tror jag så mycket för den där konsulttimmen, eller nu tog jag så mycket för den coachingtimmen eller nu tog jag så mycket för den produkten. Och sen kommer alltid den här, och det gick. Och, det var, och sen var det så här, och det gick, först var det så här, och det gick, och så bara, fan, jag skulle tagit mer. Mm. Är med? Och, och, och det är där, att inte ta den här feedbacken, alltså, alltså komma ihåg att det är ett spel, det är en lek. Liksom. Det är en lek från den som, som gör detta på daglig basis eller som, ja. som är van. Liksom. Mm. Jag ska bara säga det att vi skulle ha någon känd föreläsare, tror jag, på någon konferens ja. på universitetet och så ville hon ha så 120 000. Och så var de så, hur tror hon att, det, att vi ska kunna betala det? Alltså, det gick sånt snack. Mm. Mm. Liksom. Ja. Och vet ni, om då återkom hon sen och sa, så, jag kan Ta lite lägre ifall ni vill, vad är rimligt för er? Ja. Och då tyckte de att det var också idiotiskt. Det var bara så. Ja men akademin, alltså ta inte att... in akademin i ja, att tjäna jag, jag förstår Jan. Alltså, det är ju, men jag det är ju katastrof. måste bara säga att man får, liksom, man får bara, det är som du säger, det får vara en lek och ett spel. Vad är det värt för er? Jag tar detta priset, om det inte är värt så är det fine. Liksom. Mm. Alltså, det kommer alltid vara åsikter. Yeah, det kommer, det... Jag vill bara säga det så att mm. man är beredd på det. kommer vara åsikter och du måste skita i det. Mm. Du måste skita i dem för det här ja. huvudsaken är att de, någon vill köpa detta i slutändan. Jag tänker på två grejer när du säger mm. det. Det första är att, äh, att liksom, även många gånger om det är något som är dyrt, det har jag varit med om flera gånger, så har jag kanske inte haft råd att köpa det dyra alternativet, så har jag köpt ett billigare. Men jag har ändå gått och tänkt på hur det vore om jag hade köpt det dyra, och jag kommer ändå sträva efter att köpa det dyra i framtiden. Mm. Är, är du med? Så att det är vad som händer. Och det är helt okej okay att säga liksom, till folk att tacka nej, och sen när de kommer och liksom Är de villiga, och då är de mer motiverade också. Att vadå, är de, när de kommer och Och sen kan köpa det i framtiden. Yeah. Mm. Är du med? För det kommer ju ligga kvar. Kan du inte, alltså så här, om det inte vore så hade ju folk inte köpt Ferrari-bilar Till exempel, eller något som är dyrt. Mm. Är du med? Det andra jag tänker på, om man är i den, i den situationen, så till exempel när det gäller föreläsning. Jag har en policy så här. Jag tar betalt det jag tar betalt, eller så gör jag det gratis. Mm. Jag sänker aldrig priset. Nej. Alltså inga jävla rabatter. Så här, sluta med rabatter, mm. för mm. rabatter är det värsta man kan göra. jag ur, ur ett säljarperspektiv tror jag verkligen det är det. Ja, utifrån att tjäna pengar-perspektiv. Ja, jo absolut. Ja, liksom. jo, men det handlar också om det att här så... känns nästan som ett helt eget avsnitt, alltså det här med att ta betalt. Och... för Jag, jag kan liksom bara få känslan av att, av att man ska bara ta skit mycket betalt. Vissa är inne på det, att man ska ta jättemycket betalt. Mm. Och sen när det inte går, då räknar man inte det som den procenten som är, inte vill villig att betala det. Att det är bara så. Mm. Utan då ska man ner och sänka och, och så. Och det är ju inte heller nej. värdigt kanske alltid. Eller vad tänker du? Tror om... du de, att det finns en ovana vid ja, att ta ordentligt en... betalt och man ja. väl gör det och sen får nej så är det jobbigt? Ja och då vill man sänka. Ja, och så har man inte varit forskare. Liksom i, i for nej, men jag menar som forskare, som attityd. Nej, men att jag, jag pratar jag inte om forskarna nej, nu. Nej, nu pratar jag om några. Ja, det var inte det jag sa. Nej. Alltså att ha en forskningsattityd, när jag gör, så här, att jag testar. Ja. Jag testar att ha betalt 100 kronor. Nej, det var ingen som ville betala. Jag testar att ha 95 kronor. Ja, det var folk villiga att betala. Men jag kan ju inte ta det på något anekdotiskt bevis. Alltså, du hade så här, Caroline, du vet så här, den personen käkade en potatis och fick inte corona. Alltså, du hade ju aldrig godkänt det som ett experiment. Du behöver ha en population. Du behöver sätta ha 100 och testa 100 kanske 10, 20, 30 gånger innan du vet att 100 är för mycket. Mm. Liksom. Och det är det vi aldrig var att det gick inte med 100, ja, du testar 90. Nej, det gick inte på 90 ja, när du testar 70. Och sen kanske att man blir lite ja, rädd? Och... Ja, för det mm. handlar återigen om, som Caspian du kastar ljus på, det är emotionellt. Mm. Att tjäna pengar är emotionellt och särskilt extra mycket i Sverige där det är fult att prata om pengar, det är fult att prata om värde. Så att liksom vi pratar inte om hur duktig du är på jobbet utan den enda måttstocken på jobbet är till och med lön eller position. Mm. Vilket blir så dum i huvudet enligt mig. För att till exempel säger man så att ja, men någon som är ledare eller chef är bättre än andra och så ritar vi en organisationskarta där den personen är över de andra. Jag säger så här, vilken jävla idiotgrej, förlåt nu är det är upprörande. Mm. För att ledarskap är bara en annan arbetsuppgift. Mm. Den är inte liksom att det är liksom bättre än en kundserviceuppgift. Det är bara annorlunda. Men vi har liksom hittat på att en, en chef är bättre än någon annan eller ska ha mer betalt än någon annan. Jag, jag, jag köper inte det det, det låter som att du har blivit socialist, Jan. <laughs> kan du bara förklara nu hur du menar med att man ändå ska Nej, ta det ordentligt på leda... betalt? Och... Ja, men jag är ju så att man ska du ta Du tycker det inte ordentligt... att det ska vara automatiskt bara för att man blir chef Nej, så ska man få med. En utan... chef i mitt liv är inte bättre än en kundserviceperson. Nej. Eller att en vd skulle vara mer värd eller mer bättre. utan Tvärtom, jag hade till exempel så här, baserat på liksom värde vad är det för liksom värdeskap? Jag påstår mm. till exempel att en säljare kan skapa lika mycket värde som en vd. En fantastisk kundserviceorganisation kan skapa lika mycket värde som andra. Mm. Jag bara att det är different. Mm. Och jag är emot de här liksom att som vd ska du ha 300 gånger dina anställda lön. Vad är det för jävla bullshit? Mm. Liksom kan hjälpa mig nu så vi ja, kan... Liksom, förlåt, och det sista, mm. jag sku, det, det sista jag skulle säga där är att också att vi värderas på lön. Att har, du, har du en högre lön så är du bättre än någon annan. Mm. Och jag, jag köper inte det heller, utan det, på sin höjd handlar det om vad är värdet av den tjänsten eller produkten eller din tid och din kompetens. Det, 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 det säger ingenting om dig som person. Mm. Jag vet inte, förlåt. Mm. Det var mitt lilla branttal här. Ja, det var ett litet brandtal. Men när jag pratade med kommunister när jag var yngre så sa de också ofta så här, att, något liknande sa att, men alltså en hjärnkirurg och en städare gör egentligen, de har ju samma värde. Varför, ska, människa, den, varför ska den ena ha mer betalt än den andra? För att städa, kommer ingen att städa och tar ut soporna och så, så kommer det bli outhärdligt för alla. Medan hjärnkirurgen opererar kanske tre personer på en månad. Och det är de tre personerna, men städaren gör ju ett större värde för alla andra liksom, ja. som ska vara där på sjukhuset. <laughs> ja, Okej, okay. jag vet inte vad jag ska ja. säga. Ja, Possibly. Alltså, jag, jag, har... jag ville bara ta upp det, som en sån här, för att jag fick sån ding, ding, ding ja, men det från gymnasiet om, men det när jag ha... pratade med kommunisterna. Precis, men det, det, du vet så här, det, det blir en mer komplicerad fråga, för det handlar om utbud och efterfrågan. Ja, det finns lika många städare som hjärnkirurger, så absolut. Mm. Men, men eftersom du har en lägre tröskel att komma in och vara städare än du har att vara hjärnkirurg, så är det ju rimligt att anta att det är värdet som produceras, är en högre förädling av som sker av hjärnkirurgen än som sker av städaren. Men det säger, ja, inget, absolut. Men det säger ingenting Nej, om människovärdet. – Det är bra att du, du tog det på allvar. Ja, men jag håller med dig, Jan. Ja. – mm. ja, Jag tänker också att det, det handlar mycket i stort om, om samhällsstruktur. Ja. Liksom. Ja. Eh, om, om, om man plockar ner det igen på liksom de här individerna och de här casen, ja. eller, eller det som faktiskt påverkar lyssnarnas liv. Ja. Så, kan man ju se det värde som, som man själv skapar och det ja. kan man ju faktiskt påverka. Ja. Det tänker jag är, är takeaway. Ja, och läka läka med att ta betalt. läka med, så här, du vet i en anställningsintervju, en löneförhandling, testa, mm. testa att ta betalt. jag vet, vi har en tråd så här, vad är, är en rimlig lön i en löneförhandling? Och, du vet, och jag skrev liksom något så här, så här hade jag resonerat och jag fick så mycket skit i den tråden. Den finns, vi kan länka mm. till den också. Eh, jag tror den heter så här vad är rimligt att ta betalt? Mm. Eh, men, du vet, och sen den här personen liksom tog och gjorde det till sitt eget och kom upp med så här 30 procents löneförhöjning eller mm. vad det var. Och det var ju så här, återigen, om vi tar asymmetrier. Det kostar dig ingenting att liksom nedsidan att säga ett högt pris mm. är väldigt låg. Medans vinsten om du lyckas är väldigt hög. Mm. Och, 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 och då bör man liksom rent statistiskt, har du en sån chans, jamen betta på uppsidan. Du behöver låta de andra göra jobbet att förhandla ner dig. Du behöver ju inte förhandla ner dig själv. Ja, vare sig vad med mössorna eller med lönen eller med, med, med annat. Mm. Det är ju till syvende och sist en annan människas vuxna ansvar att Liksom, tacka ja eller tacka nej. Så där kan jag ibland tycka, så här kritik mot i finansbranschen, ja, men du vet det är hedgefonder som tar 2 procent om året, 20 av vinsten. Jag tycker det, det är förkastligt, men då, då köper jag ju inte de fonderna. Mm. Liksom. Men det, det är ju mitt ansvar. Om ni tycker att det är bra, med alla benör, kör ni på det och då har de ju en affär. Men mm. de har inte min affär, för jag lägger inte mina pengar hos dem. Mm. Nej. nej, men jag tänkte <kör> Att, eh, det verkar som att vi fortsatte på det här, eh, de här båda, 9 till 5-arbetaren och studenten. Ja. Men det är sen, sen. Jag, tror... jo, jo, jag förstår det. Men ska vi ta nästa, vi ta nästa case? Ja, mm. ja men absolut. Um, där har vi ett, ett gäng kompisar som har utvecklat en app baserat ja. på intresse. Ja, på fritiden. På fritiden. Yeah. Uh, det är gjort, gjort helt och hållet kvällstid och, och liksom ja. så här helger. helger. Mm. Uh, och, och frågan är då, hur går man från gratis till, till betalande kunder? Mm. Mm. Man börjar inte i gratis. <laughs> man börjar i betalande. Nej, men fast fast där är... har jag en väldigt stor invändning. Hur började du? Rika tillsammans? Ja, men det... Hade du börjat med något nu så hade du inte börjat gratis. Är det jo, det du menar? Jo, men där är det så här, då, då behöver man ju kolla på affärsmodellen. Mm. Så att, ja, det handlar ju om att välja affärsmodellen. Här var det ju liksom att många börjar i app och sen vill de ta betalt för app. Mm. Jag har ju ingen ambition att börja ta betalt för riket tillsammans, varken nu eller i framtiden. Mm. Så att där, därför tycker jag att den jämförelsen haltar. Vill du ha en betalapp så, så upplever jag att ta det från början. Mm. Liksom, så, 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 så skulle jag säga. Innan man ens har utvecklat den, eller hur tänker du nu? Ja, liksom? för att, okej okay, nu kommer vi åter in på företagande. Jag har ju mycket åsikter här. Jag har en tes, återigen, som jag fått från klas och massa såna här äldre människor som har liksom tragglat sånt här med mig. Det första de sa var så här, sälj, sälj skinnet innan björnen är skjuten. Mm. Sälj och skinnet. Och nu det. Sälj idén innan... Sälj produkten och idén innan du börjar utveckla den. För att om ingen vill köpa den på idéstadiet så kommer ingen köpa den i färdigt stadium heller. Och då slipper du göra hela utvecklingen för att konstatera att ingen vill köpa den. Mm. Men hur tänker du då med försälj? För att vissa tänker nu så här, ja men jag kollar om folk gillar den här idén, om de, skulle, om de säger att de skulle köpa appen, då ja. är det nästan som att ha sålt. Men det är det ju inte. Ja men du kan få dem på en förbindelse. Alltså det beror ja, på vad sig. det är. Det är kanske liksom svårt att det är svårt i en app som ska gå till konsument, men har du en liksom idé eller en tjänst så det är ingenting som hindrar dig att gå till ett annat företag och säga så här, vet du vad, vi kommer att erbjuda den här tjänsten eller den här produkten om sex månader. Vill ni liksom vara med och köpa denna, då får ni skriva ett letter of intent eller ni får betala app. Kan de betala upfront front mm. så är det ju det magiska. För att då kommer du aldrig behöva finansiering av externt kapital, för då kan du gå till banken och säga såhär, titta jag har kunder här som betalar för den här produkten om sex månader, vi vill låna två miljoner för att utveckla den. Mm. Medan ja. alltså, idag gör man precis tvärtom, man går till någon finansiär, så här, vi vill utveckla denna produkten, men vi har inga pengar. Så säger de såhär, ja, alltså, jag tar jättestor risk med mina pengar, så alltså, då vill jag ha 80% av bolaget och så har man gett bort hela liksom, värdet i sin idé. Så att jag är ju lite anti sånt där. Sälj skinnet innan björnen är skjuten, det vill säga testa. Ta det liksom i en app. Ja, jag har gjort så. Tagit en app, ritat upp den på papper, skissat den och sen har jag suttit med potentiella kunder och visat dem. Så här ser du. Klickar du där, då kommer detta pappret. och Trycker du där så kommer det se ut på det sättet. Är ni, är ni liksom villiga att betala för det här? Liksom. Ja, jag vet inte. Jag känner bara hur jag har, bara tänker så. Det, nej. Adå, nej. Nej, så, så du, du lägger det. hellre två år och utvecklar någonting på fritiden som sen inte blir nej, någonting? Nej, det vill jag inte heller. Men jag bara känner så att det inte passar riktigt. Tänk om jag inte exakt vet vilka som är kunderna? Liksom. Det kan vara vem som helst. Är kunden vem som helst så har du ingen kund. Det är som att säga så här, ja, men jag prioriterar här och alla tio punkterna är lika viktiga. Det har du inte prioriterat. Nej. Nej, men jag, jag är mycket, där är jag ju mycket mer brutal. Alltså så här, att, att här går jag kanske emot det jag säger innan som går på entusiasm. Mm. Liksom, ja, visst, alltså om du tycker att utveckla alltså, det beror på vad syftet är. Syftet här, att jag vill utveckla mina färdigheter kring som programmera, jag vill ha roligt med mina vänner, Alla benör. Kör på det. Men om du vill göra det kommersiellt och tjäna pengar på det, och tjäna mycket pengar, mm. då, då är tricket att liksom sälj innan du producerar. Medan i Sverige, och detta är så här, förlåt, Karin Detta är ett misstag som Eriksson har gjort, för fan. Varför liksom, säger du förlåt till mig? Jag har ju förbindelse till Eriksson Nej, men för att jag känner att det blir lite så här brandtal. Är så här, ja, men Ericsson. det blir det hela tiden här. Ja, men det är ju precis det är därför jag var så här, åtminstone. <här> vi vet inte ifall vi kommer att publicera detta. Själv, nej. Självinsikt nog att säga att jag klarar inte detta avsnittet mm. själv. Eh, men i Sverige så har vi liksom nu, nu blir det väldigt generaliserande, men ändå ganska, ganska illu ja, illustrativt. <laughs> men i Sverige så har vi historiskt sett alltid haft råvaror. Vi har haft liksom järnmalm, vi har haft skog, vi har producerat grejer. Mm. Men, liksom, vi producerade mobiltelefoner, vi producerar pappersmassa. Så att vi har alltid kommit undan med att vi, vi producerar en produkt och sen säljer vi den. Och så är det lite produkten säljer sig själv. Det är lite fult i Sverige att säga att man är säljare. Det ska gärna vara key account manager eller någonting annat. Danskarna har aldrig haft en råvara hela sitt liv. Så de, vad de har blivit duktiga på är handel. Mm. men De har märsk, transportlogistik och sånt. Och vi skämtar ju här nere i Skåne, som har mycket med danska att göra, så här, har du gjort en affär med en dansk, räkna fingrarna när du har hand för, eller tagit i hand för att du har blivit av med någonting. Och det stämmer, alltså yes. fråga folk i, i, liksom som har gjort affärer med danskar, myten är, jag vet inte om detta är sant, men att Sverige betalade två tredjedelar av Öresundsbron och danskarna har två tredjedelar av skatteintäkterna. Ja, jag vet inte. Det är, det, är det, det är myten, säger detta. Ja. Ja, någon kan kanske bekräftar bekräfta ah. detta. Men det går helt i linje med allt ja, ja, ja. det där. Vart vill det. du komma nu? Jo, att, liksom, att detta är lite kulturellt i så att Vi vill gärna producera och inte sälja. Medan danskarna, eller de som är duktiga, de säljer först. Och sen är det så här, ja, nu har vi sålt någonting, ja, nu får vi producera. Mm, mm. Liksom. Ja, du generaliserar, ja. Mm. ja men, men du kan ta ner detta i lilla skalan också. För att jag applicerade ju detta när jag skrev boken Gör ditt barn rikt. Mm. Jag och jag, Charlie sålde in boken till Bonja, fick ett bokkontrakt och sen fick vi så här, äh, nu måste vi skriva boken. Och det gjorde vi inte på två år. Och för Nej. oss var det roligare att sälja och få kontraktet mm. än att skriva boken. Och sen var... är, är, det är många författare som gör så tydligen, eller gjorde Nej. förr i tiden. Ja, och, och, och sen var det så du vet, när tredje gången som liksom, vi fick så här det var bara grabbar Alltså nu måste ni skriva boken, annars Eller vi behöver få in är, Ja deadline de... är liksom två veckor. Då var det så, här, mm. så. så att jag menar, du kan ju, Så det där var ett typiskt exempel på hur vi sålde skinn Medan, vad gör de? De flesta författare gör ju inte så. Alltså när jag pratar med vår förläggare. Han, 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 han hade en sån här på sitt skrivbord, Han hade en så här, jag tror det var 60 manus. Och han sa så här, detta är ju de som inte ens ligger i papperskorgen innan jag ens öppnade dem. Mm. Mm. Är du med? Så, att, så att jag tror ju jättemycket på att sälj skinnet innan björnen är skjuten. Men, förlåt, ville du säga något? Nej. Ja. Jag ska på mig lite. Det låter lite arrogant, Jan. Förlåt, men vad är det? Nej, men jag, jag tror, jag tror så är ju för att du är så jävla driven i vissa saker och gör saker på ett visst sätt? Och jag tror att alla som nu är intresserade av att lyssna på det här inte känner att de känner igen sig riktigt. Men det är därför vi har det, avsnittet. Och det, mm. och det, jag skulle också säga att det är en träningsfråga. Ja, det är mm. klart. Det. Jag har tränat i 25 år. Ja. Så här, men, det, är, det är en viktig ja. grej att säga. Så här, du har drivit företag, i hur länge? Ja, 2003. Ja. har tränat det, det. På, ja. Ja, på alla ja. de här aspekterna som tillhör. Ja, alltså Försäljning och företagande. Att men, men, alltså, alltså, ha saker vi vid sidan om som ska funka eller inte funka. Liksom, att men allvarligt talat, är det så far out there? Nej men John, det är nästan så att vi måste skriva memoarer lite grann för att se alla projekt du har gjort som kanske inte har gett mycket, men som du har lärt dig mycket av. Och så sitter ja. du här nu med en essens ja. och försöker ge bort den och den måste ändå landa. Liksom. Mm. Jag, så fattar, jag fattar att ingen kan ta till sig allt det vi pratar om de här två timmarna. Mm. Men, alltså, du vet såhär, men det är där jag menar, såhär, plocka ett av guldkronorna. Det mm. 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 tycker är, är, jag är jättebra. Är Man du, behöver inte ta allt på en gång som du nej. säger. Är du till exempel, så Jag vet ju att det är företagare som lyssnar på det här. Mm. hej höj, höj priserna rakt av med 7 mm. Det är det enda du behöver göra efter att lyssna lyssnat på de här två timmarna. Du vet, det är bara att räkna på din vinst, så har den ökat med 7 mm. Bara. Och jag fattar, och du är så här, bara, det är bara ökar. Jag fattar att det är emotionellt, det kommer rädsla. Det, och, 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 så här, och jag har hört den här invändningen, nu kommer jag bli arrogant igen. Så här, Det går inte i min bransch. Det går inte i mitt företag. Det går säkert inom IT, eller det går säkert inom handel. För det, det är alltid den invändningen jag får. Det var ju därför den här veden som kom med det tips så här, jag sparkar alla som inte som inte accepterar den ändringen. Mm. Och Sen har han ju mandatet, för det är ofta gått liksom, turnaround. Mm. Men då tänker jag så här, tänk om man liksom kan ta modet till sig, vara lite nyfiken, så liksom var, ha ett scientistperspektiv, undra vad som händer om jag höjer priset med 7 mm. Undra vad som händer om jag försöker sälja in produkten till kunderna innan? Mm. Undra vad som händer om jag tar 799 kronor för en för en liksom, peruansk stickad mössa med två Ja, yeah, Och det är att de är skitdyra de mössorna. <laughs> yeah. Det är de, yeah. de peruanska mössorna. Mm. Liksom, alltså, så att, jo, yeah. men för så här, jag, jag tror att grejen som gör att det är så pass far out there är de kompisar som jag har pratat med, mm. som har provat att göra någonting. Ja. Uh, Satt igång ett projekt. Det kan vara allt ifrån att säga jag ska ut och föreläsa på skolor om ja. någonting jag kan. Eller nu ska jag, jag ska träna en kompis för att jag är duktig fysiskt liksom, och vara lite PT. Um, de har provat en grej. Ja. De har ett projekt. Ja. Um, när de, ja, men, så, och när det inte funkar. Då då kommer vi till den här känslan att säga: det är därför du hamnar så far out there. För att du har ju provat, det, det jag brukar säga då är att ja, men prova tio. Mm. Så kom tillbaka när du har tio, tjugo, trettio projekt. Ja. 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 För det är skillnaden. Det är jätteviktigt är det du säger Caspian. Ja. Nej, men jag, tror, jag tror det är det här att man, man faller på, på att man provar en grej, går inte det precis som man tänkt att det skulle gå, mm. så, så lägger man av helt. Ja, man kan få dåligt självförtroende. Ja, ja, men precis. Och som du sa innan Caspian, att du har, Jan, du har provat så många grejer och liksom startat projekt, lagt ner och liksom testat saker och lärt dig saker. Det tänker man inte på. att mm. Det är en process du måste igenom om du ska tjäna pengar vid sidan av. Absolut. 20-30 stycken. Ja, mm. fast, fast jag, jag skulle vilja ta ner det liksom en nivå till. Att om du nu är den här som, jag tycker det är kul att träna, jag tar med mig mina kompisar. Så ett, ett, eh, en grej, det är så mycket i mitt huvud, så, så är det så här. Innan du har testat hundra gånger mm. så har du ingen rätt att uttala dig om huruvida det funkar eller inte. Eh, och, och då behöver du liksom så här, okej okay, om jag är PT, gå och fråga någon som är en duktig PT, fråga så här, hur gjorde du? Och sen följ deras råd hundra gånger utan att ändra det. Mm. För, för att det där är som sjuka vi har, så här bara, jag har den, så här ingenjörsgrejen, vet, någon berättar ett råd för mig och säger så, så här, nu har jag testat en gång, jag vet ett bättre sätt att göra detta på. Är, är med? Mm. Och liksom det, det, det funkar ju inte att, att börja mäcka med det. Liksom så här, nej, men jag tog 1000 spänn i timmen, de sa nej, så nu sänker jag till 800 kronor i timmen. Bara, nej, mm. du har inte testat att ta 1000 kronor i timmen hundra gånger. 100 kronor, nej. Liksom. Mm. Så det är nummer ett. Sen nummer två, när vi ändå är inne på det där, ta betalt av dina kompisar. Det blir, alltså jag har testat så många gånger att göra saker gratis. Eller Och vi byta har blivit erbjudna saker gratis. jag, jag vägrar. Mm. Jag, det, det blir aldrig bra. Det kan säkert bli jättebra för någon annan. Jag har aldrig lyckats med att byta. Nej, men Vi har ju också fått so när vi har varit ute och fikat hos kompisar som har kafé, så har de sagt ja. så ni får det, det är lugnt. Det är Jävlar, bara, nej, nej, det är deras Det är vi som ska och betala. Och jag köper alltid, försöker alltid köpa extra, för jag vet hur mycket de kämpar. Mm. Så att, eh, det är jättebra. Okay. Um, men vidare Caspian? Ja, jag, menar, jag tänker absolut att prova det hundra gånger, men, men det vi kommer tillbaka till är den känslomässiga aspekten av det. Mm. Så våga och gritten i det. Men jag tänker också som du säger, att då, om man är helt ensam mm. i det, då är det ju jättejobbigt. Mm. Att hela tiden försöka liksom börja om och testa hundra gånger. Så vad behöver man göra? Ha kompisar som tycker om en, som man kan komma och få stöd av. Som ja. är så här upp och på kanske andra igen. som också gör samma sak, mm. eller som är nyfikna på samma sak. Att man mm. har någon community. Liksom. Ja. Och det där finns mm. ju ofta. Det finns ju Facebookgrupper, det finns ju olika... Ja, så forumet. Forumet. Mm. Alltså, så här, det... så här, använd vårt forum. Jag kommer att heja på dig. Ja. Alltså, det, det är bra. Det, jo, det, det... kommer... Alltså, även om du inte är inne just den dagen, ja, ja. vilket förmodligen är, ja, ja. Men, men så finns det andra människor som ja. också kommer att göra det. Testa. Så här, återigen, vad är, vad är worst thing? Worst thing är, alltså så här, allvarligt mm. talat, det är att du får en bra historia. Mm. Alltså så här, jag, jag men vad det. tänker du då? Så? Kommer ni ihåg den gången som ja, jag och... misslyckades med Ja, precis. Jag har funderat på att sätta ihop ett, ett CV av alla grejer som jag har provat som ja. gick åt helvete. Ja. Alltså jag för, hade för för ju vilken vilken arbetsgivare hade ja. sagt nej till det? Och, men Inte bara vad som har gått åt helvete, men vad jag lärde mig ja. från ja. de grejerna. Ja, de Detta precis. gjorde jag, det misslyckades med. Det jag lärde mig var det mm. här. Mm. Hur jag har applicerat detta i mitt liv är så här. Mm. Oh, I love it! Mm. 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 Liksom. Sjukt bra, Caspian. Ja, men jag, jag tror verkligen det är en bra grej. Ja. Du är inte bara ung, du är smart också. <laughs> Ibland. <laughs> Nej, men jag tänker, för att ta tillbaka det till, till caset. Ja. Du, du säger ta betalt från början ja. av Och de här appkillarna. Ja. Men, men jag, har, jag har fler idéer till dem. Ja, precis. Jo, men, här, summera lite. Ja. Ta betalt från början. Ja. Sälj produkten innan du har utvecklat den. Ja. Ja. Vad ska man göra mer? Eh, sen, om man nu vill ha en freebie-produkt, mm. eller så här, detta gäller i all försäljning återigen, så här, vems kunder kan ha nytta av den produkten jag har utvecklat? Mm. Så istället för att jag säljer själv, vem, vem hade haft nytta? Vems kunder hade haft nytta? så Vems kunder hade blivit glada om de fick det här? Mm. Så till exempel, Uh, hur vi gjorde i balansekonomi för många år sedan. Då, hade vi, då föreläste vi vi hade en jättestor, på Oscarsteatern i Stockholm och runt om i Sverige, li, uh, inte Lisebergs, uh, ja skitsamma. Mm. Uh, och då, då funderade vi just på den här frågan, det är Charlie som kom på den, så här, vems kunder hade haft glädje av det här? och Då kontaktade vi SJ, för vi visste att SJ har en stor kundklubb. Och så var vi så här, skulle ni vilja bjuda era, uh, era SJ-prio-prenumeranter mm på att på en gratis föreläsning på liksom, Oscarsteatern. Det var så här, det kostar inte SJ någonting. Vi mm. fick in massa av människor som vi inte behövde betala Facebook-reklam för mm. eller anstränga oss och plötsligt liksom, så kunde vi fylla Oscarsteatern ett par kvällar och mm. sen kunde vi sälja liksom, utbildningar och det vi gjorde där. Mm. Så att det där är en sån eh, liksom jättebra studsgrej. Mm. Vems, vems kunder hade haft glädje? Och där är det som så här, ta Erik Strand mm. som är poppis i vår podd. Liksom så här, jag markerar ju alla de avsnitten som samarbete, mm. men liksom vi har inte fått betalt av Erik för, för de. Han har en nystartad fond, inget kapital. Mm. Det är liksom, man kan ju inte betala för det. Men då har han ju tänkt smart, såhär, vems kunder har glädje av min fond? Mm. Ja, men det är ju så här. våra läsare och lyssnare yeah. tycker det är jättekul att lyssna på Erik Strand. Mm. Så då, kommer liksom, då säljer han sin fond via mm. vår podd. Vi är glada att vi har med honom, för att han är liksom, det den vanligaste frågan är här. när kommer Erik tillbaka? Mm. Yeah. Mm. Så, och då får vi en win på det. Sen, sen naturligtvis vill jag ju tjäna pengar på det där också. Men där försöker jag återigen, win-win, om inte att alltså det är ingen mening att lugga finns flintskallig. Liksom. Mm, vad? lugga. Ja, det är ingen mening att lugga. <laughs> alltså, jag tror inte det går att göra det ens. Nej. Eller lugga. Nej, du <laughs> försöka jag man att man drar i luggen, men det gör man väl inte. <laughs> vad innebär lugga? Att ta någonting från någon som inte har något. Okay, Men ja. vad kommer det uttrycket från luggan, luggan flintskallig? Flin det låter ju som något som Klas-Erik <laughs> Cla kunde sagt. Nej, <laughs> det det som den där där ja, ja, precis. <laughs> brädgård det lika med hashtag. Ja, vi <laughs> hade en lång diskussion så här, där jag säger till Caspian så här, Kaspian tryck brädgård. Kaspian är så bara, va? Och sen efter ett tag ska vi så vi säga: hashtag och bara, ja så kan man kanske också kalla brädgård. det. Brädgård heter det förr i tiden. Det finns säkert någon lyssnare som känner igen sig på brädgård. Ja, eller lugga en ja. <laughs> vad, vad ska app-människorna ja, app mer göra? Ja, så att det, mm. så för det, där kan de ju hitta, alltså till exempel Men, en Anticimex eller Bauhaus. eller Jag hade ju gått på Bauhaus till exempel, mm. på deras kundklubb. Det måste vara så här. Eller men vad, tänker du, vad, vad tänker du nu? Mm. Mm. Är det på Nu tänkte jag precis på husappen ja. som vi hade i förrförra avsnittet. För att de var såhär, nej men vi tjänar inga pengar på det. Och det, direkt mitt huvud var såhär. Det exploderade. Bauhaus, ja. Bauhaus, mm. Bauhaus kundklubben. Säkerhetsmäklare, mm. vi villa. Alltså Jimmy, vi i villa. Jimmy, tänker där är du väldigt duktig på att hitta synergierna. Ja. Och det är ju också en övningssak, absolut. Ja. Men, men du ser ju kopplingarna ja. och vågar höra av dig. Ja, ja, ja. ja. Just för precis, att det är men, och, och, Precis. Och här blir det ju så här, alltså här, återigen, alltså fan vad jag, jag dyker upp som arrogant i detta avsnitt. Men där blir ju så här, hade jag varit på husappen och kommit på denna idén nu som jag gjorde med Vi i villa och jag hade ringt till Vi i villa och de hade tackat nej, då hade jag tyckt att de är dumma i huvudet. Mm på Vi Hur kan ni liksom inte se värdet för era medlemmar med den här appen? Mm. Alltså detta skapar ju jättemycket. Du vet, er, kan, era, kan era medlemmar sälja sin villa för några tusen extra? Mm. Alltså så här, Det är ju lätt men Det utgår från att man pratar med rätt person direkt. Det, kan ju också så så det så händer att man, ju aldrig. Nej, att man pratar inte med rätt person nej, när man är ute lite... ut och ska göra sådana samarbeten och så. Mm. Alltså... Man får ju inte ge upp efter, det, efter det ett sånt Nej, samtal. Hundra, de säger. Hundra Nej, tack. Mm. Nej, hundra gånger. Ja. Och Liks. där kan vi också rekommendera att eh, Ramit Sethi har en, en e mail formula Där ja. han 30 minuter går igenom hur man skriver ett samtal. Ja, kan du inte med. länka? Jo, men jag länkar vi lägger det, ut, jag lägger ut ja. en sån mall. Ja. Eh, så här, skriv kort, koncist, kom till kärnan mm. eh, liksom, och var konkret. Mm. Mm. Eh. För där vet jag många hänger upp sig också. Ja. Då skickar man det ett till info att kundservice... <laughs> <Så. Ja. Fast laughs> det, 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 det ska vi lägga ut. Eh, men jag tänker också så här, till fel person spelar det ingen roll vad du säger. Nej. Det kommer ändå bli nej. Mm. Till rätt person spelar det inte heller någon roll vad du säger. Så man behöver liksom ha empati med sig själv. Mm. Liksom mm. Att, men det gäller bara att liksom stacka upp eller räkna hem antalet interaktioner. Mm liksom att inte ge sig och inte tro att bara för att jag fick ett nej så betyder att jag har fel eller att idén var dålig. Mm. Utan där är det väl liksom det här arroganta som ja, kommer till mig fördel. För att tänka så här, du är dum i huvudet som jo, jag men inte det fattar är min, min excellenta idé. Det är ju ett sätt för dig att säga så, jag har min ingen dålig idé. <laughs> ja, precis. Det är inget fel på mig, det är, det är du som, som är dum. dum. Visst, det är inte min mössa som och är dålig. Och visst, funkar det för dig så fint för du kommer ju ändå ta i kragen igen och bara, vänta här nu, den var nog inte rätt person. Mm. Alltså jag kan ju säga, alltså, alltså detta har ju blivit, alltså jag har ju haft ett antal sådana här ganska, liksom humoristiska situationer i mitt liv där jag liksom uppstått där. En av de roligaste var när jag hade två advokater som var stod 4 000 spänn i timmen, som hade totalt motsatt åsikt och jag sätter dem i samma möte och jag sa, nu får ni reda ut huruvida jag kan göra detta och jag kommer bara betala en av er. Ja. Och vad hände då? Ja, han, den ena som sa att det gick eh, hade ju rätt. Mm. Han var så här, alltså, jag, har, jag har han som har skrivit lagstiftningen, eh, har jag liksom i mitt nätverk. Jag vet liksom, denna, liksom, hur denna lagstiftningen är menad och hur detta ska tolkas. Mm. Eh, och så vann han. Liksom. Ja. Men, men det var ju också det där att inte ge yes, sig. Jag, jag ringde ju tre advokater och fick nej, och det var inte svaret jag ville ha. Och sen till slut hittade jag en och sen så var det liksom så här, nej men det går. Man måste göra det på detta och detta och detta sättet. Mm. Sen återigen, det där var år... Om jag startade företag 2003 mm. så var detta år 19. Mm. Yeah. Nej, år 18. Yeah. 18. <laughs> men jag tycker det är jätteintressant med hur du förhåller dig till dig själv när du gör en sån grej. För visst, du är arrogant ibland, John. Men, men, så... men veta... Mm -hmm. Men när du sätter de två advokaterna i samma möte och säger nu får ni reda ut det, jag kommer bara betala en av er. Då måste du ändå på något vis så alltså glömma bort dig själv. Förstår du vad jag menar? Så bara, nu vill Jag vet inte hur jag ska förklara detta, men för mig, om jag skulle göra en sån sak så hade det varit så att jag måste bara glömma bort att jag har prestige och att, jag inte, att jag... någon kommer hata mig efter det mötet mm. för han fick inte betalt. Eh... Förstår du vad jag menar? Att man måste liksom bara så glömma bort sig själv. Mm. Men vet du vad? Det jag, är... vet inte, jag hittar inte jo, bättre men vet du uttryck vet du just ja, nu. Men jag fattar, men vi är tillbaka på det emotionella. För mig är detta en lek. Mm. Alltså för mig jo, är ja, det... Jo, men på något vis så är det okej okay med att någon kommer att hata dig efter det mötet Nej, och tycka såhär, det... vet ni vad han gjorde? Nej, men det handlar ju om att ha bra relation. Alltså såhär, jag är ju... Gud vad detta blir jobbigt. Den, men jag är likead. Jag är inte har... ovän. du är Nej. inte ovän med, med dem. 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 Nej. Utan för jag, det låter ju, ju som, man, att, som en man, jävligt amerikansk grej att göra. Man gör kan ju garva, bara. man garvar ju åt dem. Alltså ja, med jag dem det, också. Jag förstår det. Så att det är inte jag, jag försöker ju inte vara en asshole. Alltså för att det, det lät har, lite åt det hållet. Ja men för, så här. relationer är allt. Relationer är bra för ditt välmående relationer behöver du... Liksom, för att kunna göra affärer. För att kunna göra affärer, för att vara lycklig. Så det handlar, jag bränner ju väldigt sällan relationer. Mm. Mm. Väldigt sällan. Men jag tror att det handlar om att ha en distans till det. Som, jag, vet, alltså jag brukar tänka på Zlatan ibland, att mm. han spelade i liksom någon match och, och sen så armbågar han den här backen så han knäcker näsan. Och det var hans bästa kompis. Mm. Och sen var det liksom såhär, när matchen var så var det på allvar, men när matchen var slut så var matchen slut. Mm. Och då kunde de kramas och garva och sånt. Och Det var så roligt för den här journalisten fattade inte det, för han var ju fortfarande inne i matchen, även efter matchen. <skratt> liksom. <skratt> <skratt> och, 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 och då tänkte jag, prata med min coach om det här, och så sa vi såhär, men gör Liksom så här, när spelet pågår, spela spelet fullt ut, men när, spelet, när matchen är klar, då är matchen klar. Mm. Och idrotts, upplever idrottsmän är mycket eller Idrottskvinnor är mycket bättre på det här än vad vi är generellt. Mm. Och En annan sån grej som jag tänker också, som den här coachen sa till mig, var så här, gör, gör allvaret till lek och gör leken till allvar. Så att när, det där, när man sitter i det där styrelsemötet eller årsstämman eller med advokaterna eller en jobbig situation man förhandlar, Alltså så här, kom ihåg att det är en lek. Alltså ja, det, är alltså det, det har ett ett gjort jättestor hit. skillnad för mig. Ja. Att skilja på, nu är vi i den situationen och då är det allvar. Och sen ja. så går vi ut och så tar vi en kaffe. Ja. Mm. Mm. Då, jättestor kom... skillnad för mig, för att ja. då kan jag äntligen så skilja på eh, situation och person, eller vad ska man säga? Ja, precis. Ja. Ja. Ja, ja. Och, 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 mm. och kom ihåg, att företag, alltså det, detta är ett misstag många företagare gör. Det är att man till slut, så liksom man startade företag för att ha roligt. Men någonstans blev företaget så viktigt så att man inte ens tycker att det är roligt längre, utan företaget driver en. Och Då brukar jag säga men så här, alla företaget är därför du ska må bra, mm. inte för att du ska vara där för företaget. Alltså, det är ju bara ett hit Men jag måste säga Niklas, vår kompis, eh, han, han gör så när han hade så här jättesviktiga möten så hade han ju liksom så här, till exempel supermannen-kalsonger. Och så kunde han sitta som en Musse Pigg-klocka. Eh, liksom, och så satt han där och så sa, han såhär, ja men alla sitter, alla såhär, finansmänniskor där i liksom slips och kostym och kritsträcksrandiga. Och så tänkte jag ändå, såhär, jag har ändå mina superman-kalsonger på mig. Liksom. Som att du vet, avdramatisera, det att bringa in läken i det ja, där Ja, han allvaret. gjorde det på det sättet och man kan säkert sagt på andra sätt också. Ja, det var tydligen inte ett sätt. Jo, som jo men, jag har, men jag kan inte tro, relatera tro, tro, till sådana underkläder på det viset. <laughs> Ja, ja men, Nej, bra, men det är så, bra. Och sen, vad sa du Caspian? Du nickar så himla... Uh, att det är... Har du Superman-kalsonger? Nej, jag har inte det. Jag borde skaffa. Ja. Absolut. Uh, men jag tänkte säga en grej till. Arrogant. Arrogant är uh, självsäker, som man har skruvat upp volymen på för mycket. Så jag dyker ju upp som arrogant hos människor, där liksom, arrogant är bara självsäker på för hög volym. Mm. Och det där är också viktigt, att arrogant är inte att man liksom ser ner på andra, utan det är att... jag nej, det har är bra en väldigt, att du säger det. Du jag, har ser stark, andra, nej. Nej, jag har en väldigt stark tro på att jag har rätt. Mm. På, på gott och ont, mm. vilket i vissa fall är en jättestor fördel och ibland är jättedåligt, mm. för att jag borde ha lagt ner grejer långt innan, mm. eller när jag har fel. Så jag tror att så jag har större peng. benägenhet att säga så, att du är dum i huvudet till någon, mm. än vad du har att säga till någon. Ja, för jag, tänker, ja. Ja, men du, jag tror du har en helt annan eh, inställning, men om yep, någon inte yep. håller med mig i något område som jag är väldigt självsäker i, så, så bara viftar jag bort och bara, ja men du är dum i huvudet. Och så, så. Ja, men alltså jag fortsätter <laughs> du, argumentera. Ja, men du fortsätter och liksom, du är ändå kompis men jag är inte det. Jag har du är dum i huvudet. <laughs> ja. ja, men skönt, då har vi olika definitioner på dum i huvudet. Ja. Men då, var, då hade vi appen. Var, var, var ja, det? men så här, då har vi, ta tal från början. Ja. Sälj produkten utan innan den finns. Ja. Skapa synergier Skapa och sälj synerg på andra sätt. Alltså ja. Precis den här frågan, vilka ja. kunder kan få ja. nytta av det jag har? Ja, och sen tredje sättet, är det då saker som är värt för andra? Alltså typ Facebook mm. är ju gratis mot användarna, mm. men de säljer marknadsföring. Mm. Där finns till exempel ett bokföringsprogram i Sverige, som är typ Fortnox programmet är gratis mot företagen, mm. men sen aggregerar de branschdata som de säljer till andra. Mm. Att, för de vet de att du har ett konsultföretag och då kan de sen säga så här, baserat på en undersökning på tusen konsultföretag så kan vi säga att konsultföretagen förra året minskade sina marginaler med x procent. Mm. Uh, ja, <hör> så att det är väl också en sån här, inte bara så här, vems kunder hade kunnat glädja om detta eller vem, vem är en indirekt kund till vårt mm. företag eller till den här idén? Och, med mössa, och grejen är, vet ni vad? De här resonemangen funkar precis likadant för mössorna. Mm. Vems kunder hade haft glädje av våra mössor? Mm. Eh, liksom. Eller eh, är mm. det någonting jag kan... Du vet, om du gillar våra mössor så gillar du förmodligen kanske även ponchos. Mm. Mm. Och så kan man sälja liksom, eh, <laughs> Visst, de uppgifterna precis, om ponchos. Så, uh, Ja. Så att, mm. ja, men är så här, vi har Designtorget, då kan man höra av sig till ja. dem. För att så här, de här mössorna går i stil med resten ja. av inredningen. Ja. Alltså den typen. Det är ju ja. återigen synergierna. Ja. Det finns ja. ju ah. bloggare som gör sådana ja. samarbeten med olika ja. tänka, tänka lite klädmärken. För att de som gillar klädmärket gillar också den bloggaren mm. kanske. Ja. Eller ta mm. Krygg, Krug, champagne-märkets hemsida. Mm. så här, okay, nej, men De har restauranger. de vet så här, Lägger man liksom tusenlapp eller flera, liksom mycket pengar på en champagne, då lägger man förmodligen mycket pengar på fine dining. Mm. Liksom. Yeah. Så, att, så att, jag tror att mycket så här tänka lateralt, alltså tänka i sidled. Mm. Liksom. Sen finns det ju massor av grejer också, så här, äga, alltså vertikaler och sånt. Att Man tänker så okej, okay, detta är egentligen bara första steget i en process. Mm. Alltså att okej, okay, detta är gratis, men sen förädlar vi mm. liksom värdet. Till exempel som då freemium och premiumtjänster. – freemium. Mm. Ja. Jag, jag själv är så här, jag är gillar att göra affären rakt. Mm. Så till exempel i en produkt som vi har, och säger så här, nej men du vet du betalar för detta, det finns gratisprodukter men de säljer din data, här äger du din data, den kommer aldrig komma till någon annan. Att det blir en renare, mm. renare affär. Bra, ska vi ta sista? Ja. sista caset. Sista caset. Ja. Här, är, här är ditt eget case som du faktiskt <laughs> kom på. Okay. Eh, en person i skilsmässa har ett vanligt jobb men ja. ser att pengarna inte riktigt kommer att räcka till när den nya vardagen kommer. Ja. Mm. Hur ska personen kunna tjäna mer pengar? Ja har du inte en sjuksköterska sen också? – ja, det, Detta kanske inte nej, var det sista var, caset? – Nej, det var nio till femman. Alltså vi, okay, vi, vi har ett par case som vi har pratat om som aha, jag inte har tagit med. Okay. Okej, okay, men, men skilsmässocaset då? – Ja, men här har jag, haft, för här har jag också haft liksom, folk att träffat som var väldigt kreativa. Mm. Liksom för att där är man såhär, ja, om jag inte har råd att bo kvar, då jäklar har man ett starkt why. Mm. Mm. Så att då har jag varit med om till exempel, väldigt enkel, om det går, ett exempel attefallshus på tomten eller att hyra hyr ut. Hyra ut mm. ä, har ju varit sådana grejer eller ju Hyra ut bil finns det ju massa tjänster, till mm. exempel. Alltså, verkligen. Ä, in Och där kan det ju vara så att småpengarna spelar roll. Liksom varje månad. Mm, där är det jättestor skillnad. Alltså, men det är också så här, i början så har man ju, alltså så här, man pratar i nationalekonomi, marginalnyttan är ju väldigt hög på de första kronorna. Mm. Sen blir det, ju mer pengar du tjänar, desto mindre nytta får du av, av pengarna. Så att, Där tror jag att vi har ju ett sånt avsnitt också som heter Bo gratis, mm. eller tjäna pengar på ja. ett boende mm. med uthyrning. Det finns i princip få sätt i Sverige som är så lönsamma som tjänar pengar på privatuthyrning. Så det är verkligen en sån grej. som jag tänker. Och Sen finns det ju en massa såna appar, Hygglo... Man kan hyra ut sina verktyg. Ja, det finns ju de här, vet du, också enkla såna här, tjäna pengar, typ här tripptrapp, man åker och hämtar grejer, folk som ska till tippen. Tipptapp. <tipp> <tapp> ja, yeah. <stitul> men vänta här nu, vad tänker du med tipptapp? Eh, att att man, man kan, kan man vara en sån som åker och hämtar <stitul> folk? Ja, yeah. yeah, yeah, okay. man kan vara en sån som yeah. man kan jobba i det. Ja. Mm. Mm. Yeah. Mm. Så, så att många gånger, har man ett starkt varför, så finns det ju ofta ganska många sådana här grejer mm. att, att, att göra. Så så här, det här kan jag ju ha stor respekt för min mamma. Vet, när hon kom till Sverige, vet, de gjorde det ju så här skärp på kvällarna. Och liksom, Dina föräldrar? Ja, mm. och skaffa mamma delade ut tidningar på morgonen innan jobbet på skolan och sånt. För att det fanns liksom inget alternativ för att vi skulle kunna bo kvar i, kvar i huset. Mm. Så, att, så att jag tror att allt kommer tillbaka till där, why? Mm. Varför? Men att då finns det ju de här, man kan hyra ut sin bil, man kan hyra Airbnb, Mm. Är det så här, okay, kan jag bo, om man har en kompis, kan vi vara hemma och se denna liksom, två nätter eller så kan vi hyra mm. ut vårt hus. Eller... Yeah. Så att, då är det ganska låg tröskel. Ja. Sen, sen är det ju liksom så här, återigen hur man vill göra på Scania. Vi har ju kompis Elisabeth, de köpte ju med flit ett hus med två lägenheter. Så de hade så här, nej men då hyr vi ut den ena lägenheten. Mm. Och sen också när de renoverade, då renoverade de för att kunna ha Airbnb-uthyrning. Då har de liksom också en, liksom en sommarstuga som de gillar att vara i. Mm. Och då var det till exempel sådana som att de har två kylskåp. Mm. Liksom ja, så de kan ha sina grejer i det ena och kunden ja. som hyr. De som hyr ja, ett sånt. Eller, så ja, eller att mm. de, när de satte lås. Redan från början så sa ja men vi vill ha ett Yell lås med knappkod, mm. för då kan vi ge bort koderna. Liksom, men det kräver ju lite mer tanke och lite mer framförhållning. Och planeringar. Men, men de är ju liksom så här, ja vi hyr ju ut vår liksom för x antal tusen, så att de bor ju gratis långsiktigt mm. på, på det där. Så ja. att, så att där alltså så här, du vet för mig men blir det var, så här finns det finns så många Det finns många resurser i ditt huvud. Ja, men kan, mm. har vi de resurserna någon annanstans så man kan liksom få lite hjälp på traven? Ja, men om jag man tänker en liksom, och om man är, för Jag mm. tänker om skilsmässa och ekonomisk stress. Det hjälper inte direkt när man ska komma på. Inte i början i alla fall kanske. Nej, nej. Då nej, måste men, man få lite så bollplank liksom, eller, något, men, jag, eller något ja. jag tänker också att vi, jag absolut, artikeln och forumet, vi kommer också yeah. kunna sammanställa allting i artikeln yeah. under de olika casen och olika rubriker. Ja, det är rubriker. toppen. Liksom, ja. toppen då blir det lite. lätt och sen, sen, sen I forumet så kan det bli såhär, 150 poster, då passar ja, man inte. <laughs> inte så lätt, nej. Men, men sen tänker jag också att det har varit jättekul att höra om liksom. det finns fler scenarion eller såhär invändningar. Äh, yeah. möta. Men det var, fan, det var någonting mer jag tänkte jag skulle säga här. Jo, jag måste ta så här, jag, jag var ute och gick med Maria, en sjuksköterska. Mm. Uh, för att, där pratar man ju ofta om att de tjänar så lite och det är mm. liksom så här, men det är hennes roliga kommentarer och så här, det är sånt bullshit. Men hur du vet, jag kan inte säga det, men hon kan säga mm. det som är sjuksköterska. Och, och då var hon liksom allt från så här, ett, våga flytta på dig geografiskt. Nummer två, okej, okay, säg, säg upp dig och börja jobba som hyrsjuksköterska. Mm. Bara, hon var så här att, ja, som, som Ja, nu kan jag inte siffrorna, mm. nu ska jag hitta på, okej? Okay? Yeah. Så att jag inte vill bli hängd för det Men säg att hon tjänade 27 000 mm. som vanlig sjuksköterska i Region Skåne, sa upp sig, började jobba som hyrsjuksköterska. Det är så här 40 000. Mm. Alltså det, det, vi pratar inte några lappar mer, utan liksom mycket, mm. mycket mer. Eh, och om sa till exempel säger jag nu i, i sommar eh, så är det ett jättestort liksom, problem med sommartillsättning mm. på, liksom, inom vården. Så så här, den som vill jobba lite extra och kan tänka sig att jobba liksom 40, 50, 60 timmar, du vet, de kan tjäna hur mycket pengar som helst mm. under de här perioderna. Men hon sa också att det svåraste när hon pratar med kollegor, det är just att våga ta det här mentala steget, att göra det. Och sen, så här, och sen när man har gjort det så tänker man alltid så här, varför gjorde jag inte detta redan för Nej. länge sen? Så, att, så att det är verkligen, jag har, jag har jättestor respekt för att i det vi pratar om så är det emotionella steget det stora steget. det svåra. Ja, men precis. Dessver, precis. Precis. Äh, mm. jag. Jag och kanske är kreativa också i många fall. När man, när man är fast i sina hjulspår och, och då behöver man den här liksom, initieringen av ja. okej, okay, men just det, så här kan man också göra. Vet ni vad jag tycker är så himla och, och skönt? Det är så när man har ett jättestort varför, som en skilsmässa eller att Uh, man inte kan betala mat, typ. Mm. Alltså att det är så här, kris. Då bryr man sig inte om vad andra tycker. Eller, alltså det blir ju verkligen så att man bara, nu måste vi bara lösa detta problemet. Jag älskar det. Mm. Och det är inte så ofta man har det. Mm. Uh, om man nu ska vara krass. Liksom. Nej, och, och tricket är ju där, det, alltså lite som Elon Musk sa nu här i Saturday Night Live, I'm very good at emulating human. Ja, alltså, så här, du vet, hitta på det där spelet. Mm. Alltså, ja, det, är ju ingen skillnad, det, det är ju ingen skillnad mot nu när du är i en sån situation. För det är ju bara i någon situation är en mental bild. Mm. Men du har ju kört såna fattigveckor eh, för, eh, liksom. Ja, det är från Tim Ferris. Han gör ju det. Ja. Lever som en fattig i tio ja. dagar. Ja. Och det är ju extremt, alltså man blir så tacksam för det man har. Mm. Jag har ju klarat mm. i tre dagar. Ja. Alltså det har varit så jobbigt. Men det är en lek. Det är en lek, ja. Och nu läker vi allvar, jag är med i en Fattigvecka. Men när man är i allvaret, kom ihåg att det är också är en lek. Mm. Ja. Alltså så att du får spaceet, så att det är liksom utmaningen är, kommer ja, alltid och, vara Ja, och där. lugna pulsen lite <här> ja. i det där allvaret. Ja. Ja. Ja, precis. Mm. Och, och sen handen på hjärtat, alltså så här, bara det att man bor i Sverige, så här, du kommer ju inte svälta Nej. i Sverige. Du kommer, alltså De basala behoven kommer vi liksom täcka i, i Sverige. Det, det hade varit tondövt att köra detta avsnittet liksom i Uganda. Mm. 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 Är, är, är du med? Mm. Men å andra sidan kan vi säga också så att jag aldrig träffat så kreativa människor som i Uganda till Nej. exempel. Så att det är alltid så här att har man en fördel så har man alltid liksom en svag sida. Om mm. man en svag sida så leder det alltid till en eh, till en annan fördel. Mm. Ja, precis. Mm. Jag tänker, ska vi, ska vi, är du nöjd Kaspian? Jag är jättenöjd. Ja. Jag ty tycker vi har jättemycket bra material att utgå ifrån. Ja. Eh, också faktiskt fått, och faktiskt ta vidare det på, på forumet. Ja. För Jag tänker att det här ska vara språngbräda. Ja. Lite mm. för, för oss att ha en vidare konversation kring det. Ja, ja. grymt. Ehm. Då rundar jag av är Ja, då tror jag att vi, vi har ett avsnitt som bara en timme långt. När, när hände det ja, men ett, ett fantastiskt stort tack till dig som har lyssnat och tittat. Och välkommen, det ska bli så sjukt spännande och läskigt att läsa kommentarerna ja. till, till det här avsnittet. Så att skriv dem gärna i forumet eller på där, där du är, så, mm. så tar vi det därifrån. Mm. Tack så mycket tack. och tack Caspian, tack, Caspian. För, att du tack. Fick, för att du var med och för att... Vi ville ta detta utrymmet med casen. Ja, ja mm. precis. Det var ett viktigt avsnitt kändes det ändå som. Ja, och vi hade inte kunnat göra detta utan dig, så jag tror att vi, du får komma på med så här fler bra idéer Absolut. som vi, som vi köper. Upp dem. Grymt. Mm. Tack. tack.